Det ni kommer bevittna i den här dokumentären är det svåraste jag själv tvingats acceptera. Den obskyra sanningen som började med en död kvinna och hennes försvunna barn. Jag ville bara börja gräva och ta reda på sanningen. Jag står nu på platsen där 32-åriga Ulrika Jonsson hittades. Men hur hamnade hon här? Vart har hennes unga dotter tagit i vägen och hur mötte hon detta grymma öde? Jag och mitt dokumentärteam kommer att ge oss in i skogen för att ta reda på vad som hände Ulrika Jonsson under hennes sista dagar i livet. Borde ha anat något redan där kanske, men vi gjorde oss i ordning för att... Vi vill ju hitta Alice, hennes dotter. Vad är det där? 5 personer på 7 år har försvunnit i det här området. När hade du tänkt berätta det för oss? Tänkte inte att det var viktigt för... Ola, är det något mer du har undanhållit, eller? Helvete, vad är det för något? Jag hörde vadå? Skrik. Det var som om det kom direkt från helvetet.